God kvöld, så är vi åter I lusta och vi börjar på ett nytt ämne som heter Njautan. Och vi har varit lite sedan nu att vurs är god, absolut inte är I möte Njautan. Det första som vi sa till är att god har skapat och till Njautan och god inte att ge och Njautan. Så igen sa vi då att vi sa att folk ofta halda till att Njautan och till att god ein, när vi stannar till ansvar för god, det här tecken njautan av borstor, som man säger. Och därför jag kommer att mörda att det här gör det nämligen inte. Att jag är god är rättvisor och kräver rättvisor, så tecken det här en förstand njautan av borstor. Men det här gör det inte. Och så gärna så är det ösen till att njautan och sig självån, kan man säga, att det är ösen ting som gör att det här att tecken god så bära gör njautan. Och jag visste ju att mitt land har vi Jesus och tog Luka Job och så tog Josef att det här första syftet inte var njautan men att han så sa det att han så god är absolut inte I möte njautan det här som du skulle hitta efter och sätta en spurning till hessen är njautan och glädje och ett mål I sig själv och det här är en otroligt viktig spurning jag har långt varit nu att människor väljer öl ofta njautan det här syns I själv och det här är en grund till det god att skapa människa til at oppleva njautan. Vi velja sjálvandi ikkje tragedien eller at det forferdelige. Men det veldig viktig å legge mest til at njautan ikkje et mål I seg sjálv. Så det vil si at det veldig viktig å slutte det. Og derfor bruker jeg dette her. Så næste forferd kommer sin morgen og hva så at han velger njautan. Nå, alt som helst noe sant. Det hvis du hikker en årabok, vi kunde hugga till språta, men vi har inte valt språtan till det här vi en Kindle, vi kan trösta av ett år och så får jag definitionen av åren på den här vägen. Så prövar jag att täcka sig I åren glädje och njautan, till dömens enskild happiness, eller enjoy vi kunde titta till light och östning Gusset definierar årabåten njautan och glädje till dömens happiness, lägg mig till happiness heter Oxford Dictionary, hon säger år I happiness the state of being happy She struggles to find happiness in her life. So here's what you the state of being happy. Hon stöva är vera glavor. Och hon knocklar och strujist efter att bliva lycklig. Och till dömes, tre dömes hon tekur. Det är hon tekur mörd med att partitio till. Tom's heart is swallowed with happiness. Alltså Tom är iverfylltor vid lycklig eller glädje eller njöta kan hon säga. Så lägg märke till, när hon för in och definierar njautan, så kan hon inte säga att de ser kort I ett hus. Så är ett hus, fyra veckor, jag vet inte hur som definierar det. Men njautan och glädje kan inte definieras självt. Åra börjar man för in och visa att ja, men, glädje är, eller happiness, det är en stöv här du är glad. Hon för bara in och säger, Det som händer till att du är glad. Hon kan inte säga glädje är hattar. Och så tänker enjoy oss nu. Njota. Enjoy. Här säger Urabajan. Take delight or pleasure in an activity or an occasion. Alltså, njota är en glädje och en aktivitet. Ettla akkurs som händer till här. Ettla. Ett annat dröm som hon tänker. I enjoy watching a good film eller films alltså en njauti är such a good film så lägg märke till att njautan är inte näka mål I sig själv men njautan är en tillståndor som näka som kommer utifrån och som händer och så upplever njautan så blir vi glad och tog sig utifrån årabötchen att njautan är inte mål I sig själv till dömes kunde vi säga att Njautan är så att jag går en film. Ja, men det är så att man släcker tog mig inte film. Så det släcker njautan för dig. Så njautan är inte ett mål I sig själv. Och det är otroligt viktigt. Självt I åker årabok kan inte hjälpa oss. Kan inte definiera oss för att glädje väl är och hur vi definierar det. Och att det här är något som vi vill hålla fast och som vi vill vända åter till. Så glädje är omkant ett mål I sig själv. Så jag vill så säga att vi röjna att få njautan. Och röjna och uppleva glädje eller lucka eller säl och vad vi ska bruka så är det omkant vi och ett mål I sig själv där vi alltid definierar ut från en öron.
Tui kunnu du eisen sige hettar. Tui kunnu du sige at leju og njótan en fylgje av onkron som hendur mer. Tui kan det faktisk ikke vera sjálglæfr. Sjálglæfr. Tinn ek mennesker som sige hettar. Jeg lever for meg selv, det er mitt liv, og jeg gjør omgående nækka ved at jeg lever mitt liv, jeg er nøkt for meg selv, og så framvis, og framvis. Men det passer ikke. Mennesker kan omgående tog være selvglatt. Hva mener vi? Det kunne være selvopptidgen og selvglatt. Men det kunne det ikke være tog, hvis vi tenker døme. Hoksa tilkken til, og med vår, som er selvglatt, så sier vi, ok, funnet så gjør jeg et eksperiment. Nå først du inn i kamer, og hver hår natter, og du får fri å være den som du vil. Du får ikke teltene vi, og du får ikke radio vi, du får ikke sjømarsk vi, det er så mye landet ikke vi. Kjørs vel, sitt inn i kameran her, og njøte. Oppleve gled. Nå lukker mye gus og sjål opptidsen til personen her, så vil han sitte av på en, og kjøs, kvøy. Tvis han avhengig av å få gledene fra, utifra og inn i sitt liv. Tvis kunne si at mennesker hever ikke gledene i seg selv. Gled er noe som man kommer utifra og inn, som man skaper. Til å si at jeg kan omgang til å være bare jeg selv, min glede. Det blir ikke til. Tvis glede er det som jeg feier. Det är annor kom in. Det här vill definiera ett och ett händer i min liv. Och det här kan vara individuellt. Nu tar vi de glädjena i hessen heim. Så det är inte om det är godomliga glädjen. Och då är det här så otroligt allvarsamt för oss. Så det här människor säger är nöjda med självan, är glädjade för det som är gärna och så vidare. Då är det en blindlöjt. Det är en blindlöjt. Du har det här varit ödlan för. Vi kunde tyda till dem. Kan människor vara livet för sig självt? Är så tyster. Kan du få tostan slakta under sjálvan? Nei, du måste få en kjeldu utifra som er vatn. Er du svenkur, så måste du få utifra en fyr. Talsi, menneska en utroliga avhengigur skapning. Menneska omkant skap til a kunna liva bæra fyrir sig sjálft. Du så utroliga avhengig av öll nörru. Nu har du öyra få åkna stegg upp och du det en egg människa som är så vus och så klok i livet för mig själva. Nej, det blir inte till. Du kanst inte leva fyra dig själva. Det blir inte till. Jag också om att du är mer nu jölen kommer så kan jag också annan om en film Home Alone som ofta bötten damar väl. Han kom ut i 15 år för när han kör eller när jag var jölen. Här är så little drunken Kevin. Han fär troblöggar familjen och till allt att han öjna bötchen som drillar han. Drillar han. Vi held ikke han ordet selv og skilt ned, men lukket mye, han kommer en film som har støyde kåla, og det blir kaos, og han blir kort på loft i kamer. Og han sier mamma og sønne, ikke kører meg opp her. Så sier mamma igjen. Så sier hun igjen. Jo, nå kan du være oppe og hukse om det som du gjør. Og så blir han over, så sier han, hva skal jeg slett ikke gå ut til henne? Jeg vil slett ikke heve til henne. Jeg vil det yngste tid øde bare forsvunne vekk. Og så sier mamma i gruppa, han burde klokk. Han sier etter hva du sier, du hatt det kan hente. Og film, det som kjenner filmen vidt er at det er for så hva som morgen etter og legger stedet for og det er for seg, og Kevin vil ikke vi og han er som aldri hjemme. Og filmen løser at han har det øyelige stått til han etter og han kan ikke akkurat som han vil, men så kommer det etter som hit døme som vi leser om kilsomheden. Virginia Chias, han trøyvist ikke ui sin egna selskap. Lyka mykje, gusse sjold laver du erst, du trøyvist ikke, du ser avhengig. Det er noe som mennesker ikke damer at høyre, og det er damer heller ikke at tås om det. Men sannløsken tann, vi tås øl ofte når vi er individer, og vi skulle kreve akkurat rett og så framveis. I halde vi burde være innatt, og vurs hvordan avhengig mennesker verle er og avhver nøren. Det er utrolig alvarsamt. Du njøtan opplever vi til dømes. Ofte som vi husker med det her time, man tås av folk. Det kan vara att fotbollen. Så är det sommar som kommer hem, så ser jag där ett att det är fotbollen, så kommer det Larboys och Tali som tar halta vis i på Liverpool, så kommer det Larboys och ser där vit vunno ujar. Alltså, en glädje att Liverpool vann och tar just lätt vet jag, det ger dem glädje och tar mot oss av ett kaffepaus nu. Det kan också nu vara att de måste release öarna otroliga goa skallsö och to prysar och to tillbyrs ner, wow, det är en fantastisk bok, du måste ta så ont, alltså Belgien ger dig glädje. Och det kan vara filmer, det kan vara imisting, det kan vara naturupplevelser, det kan vara mentalist och allt möjligt. Njötan och glädje kommer utifrån og inn i menneska. Og det er så mye naturopplevelse, det er så mye ganske okkurs vekkurs, og det er helt fantastisk.
Hatta vísir okkur að menneska sér áhengur af njótan. Svo njótan ongandi mál úr sér sjálfan. Við kunnum ekki definera njótan, sér. Einna definisjón, njótan hettar. Njótan gleði og vera glæð. Ennig mér. Det það sem að sér. Og til en fylgi af nokkrum örun. Og þetta metal í olvarsam til okkur að sutja hennan hér sannlögan. Og þú það svo olvarsam við sutja það bara við. Nú, fer aftur til að þér við gleðina. Folk, mennesker ikke öll religiøs. Men påstand. Til dømmest har vi færdende Bibelen, så tås av Bibelen ikke om at tilbya og annet tøyligt. Og om du ateister, eller at du tryggvante, eller ikke tryggvante, så trygg vi at öll mennesker tilbya. Hva tilbyan? Faktisk, en definisjon. Tilbyan at til en glede som flyter ut iver. Och utsikt. Tals är det att prysa, att tillbya. Achtet om. En som hällde i Liverpool och tar vunna. Han må tillbya. Wow, tar spalt. Och så är det han, jag vet inte hur många öjda. Tanta fotbollsspelare, han då bara så väl. Tar älskar att litta hända fotbollsspelaren upp som djävut har med glädje. Och det som djävut har med glädje, tar för att tillbya. Och så tar sig det ut. Öll människor. Här var behovfjärsningar. Kjallt om du är den tionde personer. Så färs du in och vill prysa det här som vi är och glädja i vår. Och det som är sutja och det som är njota. Att det tillbya. Och att det ger folk. Om du gör det vid naturupplevelser. Så i omkring sig kanske är värre än affärerna. Och jag tog ut ur fjallen. Och tar ju hukten ner i tandalen. Och här kan ni själva identifiera mig själva. Jag minns det här är i Amerika. Skolan här som är tjeck. Och tar vi förut att man kallar bootcamp. Och ska hon i egen plats. Här som jag kunde ha en stilla lötsam vid herran och jag kunde suttja ut ur en del skoven här på en och det här som fick mig att tillbya. Wow, det är flott och man tar inte bara, man prysar då som man säger, det är fantastiskt att faktiskt en tillbya. Och det här är öll människa och felaks för dig öll är detta. Ungen kan göra det bära vid sin egna sällskap, det här för att inte tillbya. Det må få intryck kjelder utifra for å oppleve hans gleden. Det er medtallig alvarsamt. Det er utrolig viktig å suttje det i akkurat livet. Og tog det at man kan si en person som er kjoldlever, han blir ofta en øyelig egocentrerer. Han er en egoistrosjevet. Han hokser bare seg selv. Han ser bare seg selv. Og til en tragedie. Til her til alvarsamt. Og en egoistor kan omkant høy djeva neka. Tui han hefur nokk vissi sjálfan og han fær ongan nokk sjálfur og tui det at han trúvist ikkje ut, han kan vera blinda over fyrir tui, men han sara njótan má koma utifra og viss tui ikkje uppliva njótan, så uttrykkje tui heldur ikkje njótan. Fyrir at uttrykkje njótan, måst tui uppliva njótan. Og tui det at kanska tei som er mest ólukkli, tei gjer okkur nøst mest ólukkli sjálfan, tui uppliva ikkje hessa njótan. Og tui menneska ikkje eit mal hos sjálfan, og tui njótan heldur ikkje eit mal hos sjálfan. Menneska avhengur av at få njótan utifra og inn og i mitt liv. Det er ómetalega viktig. Og tui det også en skandala, tei njótan blivur mal hos sjálfan. Hvor skulle menneska bæra hos njótan? Tui hvis det er en person som sier, ja, men jeg lever bare for meg selv. Jeg lever mitt liv. Ok. Så måste du færre ut av noe her som ønsken er. Du kan stå omkring til bare leve ditt liv. Ditt liv vil alltid avvirke. Du avvirker alltid ære personer ved ditt liv. Enten vil du gå, eller vil du ringe. Du kan ikke leve ditt liv. Jeg kan sagt til dem. Fra nu av, jeg er ferdig at njøte drittskap. Jeg får njøte å drekke, og jeg får gjøre alle tingene her. Det er mitt liv, jeg bestemmer selv, basta. Hvis det fyller seg, selv om det fyller seg, hvis jeg dette nere til han, til det grøvene. Hva hender så? Det er ganger og diver, sånn først og fremst om god, men det er ganger og diver mine kone, og mine bøtt, og ringer inn for bare langer og langer. Det er hele livet som ofte, det er mitt liv, det eksisterer ikke. Og ikke øyde mot liv. Vi er en pastor av en fellesskap. Vi er en pastor av en samfunn. Vi er en pastor av en familie. Alt det som vi gjør, vi er godt eller ringt. Vi er avvarska av øren folk. Og jo fyrre vi lærer det, jo bedre. Og tog er at det er en fantasiversjon som folk lever i. Og at det er en blind løsning som folk ofte sier oss liv. Er livet mot liv. At det er mest tapelig, det er buktast i nærmest min levende liv, har vi hørt. Og tog blod er en sere farlig, hvis en njøtan blod er en mal i seg selv, det er altså, jeg lever mitt liv, og til min njøtan,
så står trubelsen i han. Tar du livet att leva en jota, så brukar du andra människor till du måste få intryck är han från. Du brukar andra människor för att uppleva en jota. Du klarar det inte. Att det är rum. Människor som sitter i rummen och kameran. Han är inte nöjd. Han måste ha intryck. Han måste få att lära sig från. Du är en jota som är farlig. Du är en jota som kan missbrukas. Och tar jag brukar en jota, så brukar jag också andra människor. I minst. Då kan du ha fotboll. Lycka mycket kvart er. Låt mig så tacka dem. Låt mig tacka dem från oss. Det är det som händer öle ofta. Vi tacklar den. Huxa till en till att EU och Elin. Det är dem. Det är inte så lösningar. Huxa till EU och Konamon och Elin har troplagare tjunarbanden. Och till vi är lunch ser vi ut. Och vi har ganska inte haft några kinsliga samverkare lunch. Och så arbetar jag med en ära kon och det gör jag faktiskt inte. Men vi har så funnits samman. Och hon har också en troplagare och sån mannen. Och så är och till så snurrar jag vid okon. Ganska tillvärelse och här får jag mina kinsliga törv mätta igen. Och detta ger jag att han för Elin Kolmen. Men vi tar troplagare ser vi. Döm. Nu, som tog en gång går så kan det sjönisk gänga. Elin märker. Så säger Elin, vad ska jag? Och vi är för en ganska klantras dittla och tonen i höjmen är brötter och vi klarar som så vi tar oss av det samma långt. Och så säger Elin med mig, vad ska jag? Nu må en bröjting hända. Hvis det ska vara med Lockenberg så må vi för att lära på eller få hjälp för att långt rörelse från så du kärs kvart att vara vilt. Och kanske inte han vill avslöra att nu har vi över uttryck för vi är. Nu, tro på att jag kanske kommer här i resen. Vad väljer jag nu? Väljer jag livet är bär för njötan. Och här är det typiskt att folk ofta det är bara ett väl. Ja, men jag bor utkörnar band till Elin och jag flyter i till älskarinterna och vi får bry honom och tillvärelse. Hade faktiskt till vart var möjligt. Äntligen att leva och i självförnåttelse, av något med självan och ha det ringt samma vid henne. Äntligen färg i till älskarinterna och livet samma vid henne. Så du, att det här ser egoistiskt. Han som lever bara för njötan i sin liv, han ser bara två möjligheter. Men här är mer än två möjligheter. Här är en tre. Nu är jag själv att det är mynt. Jag vet att det är kvart att ena som väver ut är så kan han vill boka som man får ut i tjunarbanden. Det var ett kanske 8-2% av det som händer. Men hvis jag nu bara lever för mig själv så huxar jag att jag ska skoja till att helt ärligt jag kan få gott förhållande som Elin att du tog därför att kosta pojna vi är med att göra upp i det som jag har gjort och ödelse tingen här på och tog till att ofta välja njötan rum. Nu, ta ju få den rätt till, säger vi. Men kan jag säga att mot väl att jag från Elin inte gånger och divor nu väljer njötan som jag halte gånger inte divor andra människor? Absolut. Först gånger divor mina kona. Så gärna gånger där och det är mina bötter. Så gärna gånger där och det är hinn mannen, inte hinn är kona och bötterna tjatt höjman. Det här vill säga att nu skulle bötterna tjatt mer. Jag ska först inte säga det, vet du. Pappa älskar tycken alltid, men inte mamma mår. Och så skulle bötterna kastas från öjna familj över en ära familj. Och det skulle blandas samman med hinn och bötterna som det inte har valt och så framvägs. Min njöta. Ja, men jag måste mig själva. Ja, men min njötan är nu på bekostning av att andra börjar uppleva en vanlig och få en nekv med en njötan i till alla. Nu, det som jag vill visa här är att njötan må omkant hur för ett mål i sig själva. Du lyckas mycket. Ta ett här till njötan och liv för njötan så lever ju på bekostning av öron. Det kostar andra. Du är det farligt. Du är hemmen där blinda av min njötan är det första. Vi tar långt värre när Josef, vi tar värre när Job, vi tar värre när Jesus. Njötan må aldrig vara det första. Och gudset vid livet här som tar kommer på morgonen nästa fär och att det är moner att du är här på. Då tog jag det så mätalig allvarsamt. Jag bubblar för in och säger jag god har skapat människa till njötan. God att det absolut inte kan njötan från människan. Men det är det som vi kallar att han rattar njötanen och det är det han skövar njötanen. Det som bara lever ur sin liv för sin egen njötan, det vill jag 100%. Det vill knäcka sig folk. Bibeln är flera anmälningar om det här. Ska jag tänka tvär? Ska jag leva mycket lätt? Lukas 21 och vers 43. Här är en anmälning som Jesus själv kommer vid. Lukas 21 och vers 43. Det säger han. Men värre tycker eller anser efter att hjärta tyckare omgående blir tänkt av men värre tycker att hjärta tyckare omgående blir tänkt av nekvare njota. Och så får han in och definiera vad det är för njota. Han säger tryckeskap, sturan för hesson höjme, för hesson löjve,
så hin dævrin kemur og tekur óvart tal sig at du sæst gong Jesus hetta tu í njótan og njótan hesa heim ans et at du skulu tinkt og nýr tu ta blú tungt tu so klara du ikki at tu klara du bæra søkja og í her og nú og líva her og nú mennesjir til líva her og nú tey hugsa eg vil hava hattar tey so kjepa ta avtaling men du skal samla upp og sjá vað skal at if I more njótan vissa Människor ofta så tappar skapningar. Jag husar ofta med det här att jag var nere och jag blir över. Jag har alltid hett att det borde lov. Till dömes ångknar där vi var nere till posten kom in. Och så kom en reklam och så ljade en ekasola och sådär. Är det tröttor? Är det några rockningar att betala? Kvart vi att du nu först i januari två månader ferie och du tekar land på 3000 kronor och du bara släpper av och du sålar där och så börjar du att betala att du tror att du Nu, hatt är typiskt. Nu hvis jeg har for noen råkninger å betale, og det strever jo klart ikke, så hjelper dem ikke å ta et land på 3000 kroner og bruke egen ting og færre og sælge meg. Da jeg kommer hjem i matur, så har vi 3000 mer skuld, og jeg vil heller ikke kunne arbeide, så skuld blir nok større. Så det snart fer heimeren inn og lokker åkken ofte, og bruker ofte njøtene, at vi bare træler av åkker egne njøtene, og det skøver njøtene. Og etter en anmenning som Bibelen får inn, tog inn njøtene en veldig sikning, men njøtene kan øsne være en gaver i helvete. Det kan øsne være. Så det är två ting. Och tog är det så allvarsamt. Och tog är det så mättare allvarsamt. Och tog säger Jesus, han säger att det inte blir tingt. Här blir det nämligen tingtjänst. Hvis jag väljer färra, brukar tröstas kronor till land och tala det om tröstja manar som har vi elen och bötnen, då blir njötan en tingtjänst. Tog är färra bara nekv tingre till mig att skulden nekv större. Och det är en tillstånd som människa kan detta nu ut att det blir trälor av sin egen njötan. Sista anmänningen hentan, Ron Brown 13-14, Säger 17 väl, nej, lät det tycka nu Herren Jesus Kristus och så kör vi det som också om. Och här vill vi inte sluka omsorgen för hållten honom, då är det här och öser upp djurnter. Håll där löjver, hvis vi livar bära för det här, så öser upp djurnter, så att det är man får av mina njötan slaktan, så blir vi trälor av mina äkna njötan, tror jag, allvar sant. Nu, ta stortliga vid Jesus, till detta. Ta och läsa den här bogarna för Galler uppgör denna kanning i 2008. Och ta vurs till detta. Vesterheimen är ölen pastrosen här. Låt mig säga då, hvis du tjänar 18.000 kronor om, inte om mannen, om år. Hvis du tjänar 18.000 kronor så är du uppgjort om 20% i heimen, eliten, som tjänar sina pengar. 20%, det är alltså först tjänar mindre än 18.000 kronor om år, inte om mannen. Och så skriver jag lösen upp. Hvis du sier at du tjener 23.000 kroner om år, så du oppgjør, tar man 20% av kransakakken. 20% lever her oppe. Det vil si 50% lever for minne enn 23.000. Så vi må si at vi som lever ganske her oppe, og ikke hva du lever, vi har det veldig godt. Og hvis du strammer den lysen langt opp og sier ca. 400.000-500.000 om år, så du oppgjør til 1% i verden. Så du bjør til 1%. Nå, hvordan nek mer skulle vi hava for jeg ble lukkelig? Så du troblodgen til menneskene. Hver troblodgen til menneskene? Menneske er ikke skapt. Jeg til njøtan ikke er malet seg selv, så menneske heller ikke skapt til å være selvglede og ha sin egen glede. Det klarer menneske ikke. Hvor til menneske er tenkt at å få inntrykk æresene fra? På samme måte, jeg kan ikke bare leve for meg selv. Så dødje, jeg må få mat for ørenfalt som arbeid eller andre ting. Til å si at det er farligste som hender, til at en menneske sier at det er mortlo, jeg lever bare for meg. Jo bedre sutt det er det avhengig. Så vi sutt her på en, er at glede og lukka i hessen har mye kjølt og folk tjener, så er det lukka nek mennesker er ulukkelig. Og det ble, og samme arbeid er spurt i Amerika, om det hadde nok. 85% sa det, det hadde ikke nok. Hvordan nek mennesker skulle det hava? Så att du glädje må inte bliva en mål i sig själv. Det är en meter i allvarsam. Och vad är du i ödeln här som? Har du upplevt det här värliga glädje? No? Har du upplevt det? Kunde vi uppleva en värliga glädje? Yes. Det ska komma in nästa för. Och jag kan se henne i ögonen år. Hon är god. Och det ska komma in nästa för. Och måtte vi välja sig här. Låt hon be oss samma. För jag vill prysa och tacka dig för att året är så livande. Det är ärligt. Ta amen och om färg. Du är inte med den jötan, men för hjälpbocken inte att bli en trälare av åker äkna jötan. Hjälpbocken är suttje av vidare människor som är avhängiga. Vi klarar oss inte själva färg. Och vi kunde inte bara leva för oss själva färg. Vi är inte skapta leva för oss själva.
Tu är det som några stjärnor i Hollywood inte klara leva, tu är människa inte skapt till att tillbe. Även att tillbe, men det är skapt till att tillbe andra ting och njuta andra ting. Det är bi i närljön. Bi i närljön, du talar till oss och öppnar oss i Jesu namn. Amen.